Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel, Per. Dagens film är Galaxy Quest. Filmen i korthet. 20 år efter att deras Star Trek-liknande tv-serie avslutats så går skådisarnas karriär på tomgång. Allt detta förändras när några riktiga utomjordingar dyker upp på ett expo och drar in dem i kampen mot den grymme Saris. Termianerna har fångat upp våra tv-signaler och byggt sitt samhälle efter showen och tror på fullast allvar att skådespelarna är en riktig uppsättning hjältar. Någonting som de nu måste uthärda och förtjäna. Ja, men det är bra summerat. Ja, men det är ju kul att de använder den här tv-serien som historiska dokument. Och det spårar ur riktigt ordentligt. Ja, de här utomjordingarna har ju liksom ingen uppfattning om vad skådespeleri är. Liksom, de har ingen tradition av det, så att de förstår inte att man överhuvudtaget kan göra något som är fake. det är bara fantastiskt att de har lyckats återskapa sakerna som är i tv-serien, fast de har gjort riktiga versioner av det som faktiskt funkar av det de har sett i serien. Men de förstår liksom inte så här simpla koncept liksom om lögner och sånt där. Men det är en otroligt rolig film. Ja, men jag gillar de här småvarelserna som typ, ja men de såg ju först så gulliga ut och sen så började de få typ tänder som såg ut nästan som de här karaktärerna från Critters. Mm. Jag tänkte på det också. Ted tyckte att det var så kul alltihop i början. Och, alltså såg så glad ut. Den där tekniken. Han var typ den lugnaste av dem allihop där. Mm. Tills mot slutet, eller typ mitten av filmen när han var tvungen att hjälpa Commandern. Spelas ju av Tony Shalhoub som också är känd för att han är i tv-serien Monk. Ja, den har jag sett. Sen är det ju kul hur allt började där när de liksom var helt utbrända och var på olika gigs. Och den här typiska klassikern är i filmen när de ska ta typ ett sånt här rocksglas, fylla det med typ 10 centiliter whisky ser det ut som nästan, och sen bara svepa det liksom. Det funkar ju inte riktigt så på riktigt, men det finns säkert de som kan göra det också. Men Alltså är du van med det, då är det inte så farligt. Då kan du svepa ganska lätt. sant, det är bara en tanke från min sida. Ja, det är en film med många kända namn. Har ju då Tim Allen, Alan Rickman, Sigourney Weaver, Tony Shalhoub, Sam Rockwell. De som är liksom huvudsakliga rollerna. Jag kände igen alltså han som var tonåringen som var ett fan som hjälpte dem senare. Ja, han har varit med i massa olika saker. Jag tänkte liksom, alltså jag känner igen han, alltså jag ser lik ut, men det är han som är med i Die Hard 4. Han har ju huvudrollen där med glömde på namn på han. Bruce Willis? Bruce Willis, ja. Fan, jag är senil. Ja, tyrannen Saris spelas ju av Robin Sachs som har varit med i Mass Effect och Babylon 5. Oh. Rent skådespelsmässigt tycker jag det är intressant hur de har de här Thermians, utomjordingarna här, att de gör sitt bästa för att efterlikna människor. Men det har verkligen stypt på någon nivå där. Så att de rör sig väldigt stelt och de pratar monotont. Och när de ska applådera så gör de det i fel riktning. Och det är liksom med sådana små detaljer. Så man måste ju kommunicera och synkronisera med alla statister och så här på ett väldigt bra sätt. När är filmen gjord? 99. Ja, just det. Det syntes på specialeffekterna att de var alltså från den tiden. Ja, det finns ju en del effekter som ser lite trötta ut om man säger så. Men annat är ju snyggt. Och det kan vi ju tacka DreamWorks för då. Som både kört digitala effekter och praktiska. Det är ju väldigt genomtänkt med kostymer och sådana grejer. Så att de har liksom skapat vibbar som efterliknar Star Trek utan att riktigt kopiera.
Jo, man kände ju att det var den viben. Och det har de lyckats med verkligen. För man får verkligen Star Trek-viben. Liksom spot on. Utan att liksom ta direkt från vad de har byggt. Även formen på skepperna och sånt där känns likt. Och just hur deras tv-show är byggd också. Det är ju byggt från hela Star Trek. Men det var väldigt plågande när de skulle köra från rymdstation. Ja. Alltså den där första scenen. Va? När den skrapar mot metallen. Och sedan inte hade några skador. Det är väldigt obehagligt ljud det där skrapandet. Jo, det är det som är tanken. Eller när de skulle sitta och äta där och så har de ju tagit fram mat efter deras karaktärer, var de kommer ifrån. Och Alan Rickman har fått hela insekter. Var det inte fästingar eller? Ja, typ någon sorts fästingar. Hans rollkaraktär i tv-serien är ju någon sorts utomjording som har ju sån här gummihätta på sig. Och då tror ju de här Thermians att han faktiskt är den. Ja, han gör en bra roll där. Liksom respekterad Shakespeare-skådis som är så jädra trött på sin gamla tv-roll liksom. Men han måste liksom leva sig in i det och sådär. Och det är roligt liksom hur de visar ju hur 3 av de där lever. Och då har vi ju han som spelar Commander. Han lever ju väldigt lyx. Och så har vi Sigourney Weaver som är på typ en mellanklass skulle jag säga. Och så är Alan Rickman som är värsta damp. Världens sunkigaste liksom apartmentboende. Så man kan förstå varför han är less. Olika löner helt klart. Definitivt. Det är därför han är så avundsjuk. En sak som jag glömde helt bort när jag såg filmen var ljudet. Har någon av er koll på hur ljudet var? Ja, man har ju byggt upp en trovärdig miljö där med såna här typiska ska jag säga science fiction effekter som ska liksom efterlikna de vanliga konventionerna. Sen använder man ju sig av den här fake-tv-seriens ledmotiv som filmmusik i olika variationer också. Så liksom i dramatiska scener så är den lite mer liksom spänd och ja, men precis så det ja. Precis som liksom från det verk som de har tagit ifrån. Och det säljer ju liksom scenerna då liksom att okej, nu är det på riktigt. Så, ja. Jag gillar ju animationerna på det där stenmonstret och grejer. Det var riktigt coolt. Jo, det var rätt bra faktiskt. Och så designen på alla aliens de möter. Väldigt kreativt. Tänkte på det, de har ju en kul detalj där med Saris. Att varje gång han blir arg så har han som drakfiskpiggar på ryggen som reser sig. Ja. Det var bra gjort. Ja, just det, det är där det kommer ifrån. Det, är liksom, det där ser bekant ut. De hela piggarna som var upp. Heter de drakfisk? Ja, Det är de som är jättegifta också. jag tror det. Och jag gillar just när man går tillbaka till ljud och ljudeffekter och grejer. De har verkligen fått det att låta som det ser ut att det ska låta. Så jag tycker de har gjort ett riktigt bra jobb med ljudeffekter. Det visuella är också faktiskt riktigt bra gjort. Det är inget som jag liksom kände att det var riktigt dåligt. För det passar liksom det de har försökt bygga upp. Jo, hela filmen är ju som i samma tema. Och liksom när det ser lite skaft ut, det känns som att det är nästan tanken att det ska vara helt perfekt heller. Nej, precis. Det är väldigt kompetent gjort där i inledningen. Då man liksom får se. Filmen inleds ju som ett avsnitt av den här gamla serien. Och då har de filmat den liksom med taskigt kameraarbete så att det ser ut som att det är typ 80-talet. Så att det är lite kul detalj där. Och så kan man ju tänka på att effekterna ser ut som de gör. Eftersom att de där aliensen har ju skapat det efter tv-serien. Så de har ju förmodligen designat att det ska se ut så efter liksom. Därför passar det också i filmen. Sen var det ju också kul att de liksom tog hjälp av de som var fans för att ta reda på vad Omega 14 var för någonting. Och då, det känns ju som att jag undrar om det typ de fick inte reda på vad den gjorde med tanke på att var det så att serien tog slut då så de hann inte göra mer eller att de helt enkelt bara glömt bort. Ja men precis, alltså, så fansen har ju diskuterat om det här och vissa tror att det är en bomb
Och så fast några hade en mindre grupp trodde att det var liksom att en typ time travel fast 13 sekunder bakåt. Och det bygger ju upp liksom som en, vad kallas det för? Filmen talar om liksom nästan vad som ska hända. Men det här kommer de att använda senare. Ja, precis. Jag hittar inte ordet för det. Ja, det är ju en grej där att tv-serien lås ju ner precis när det var cliffhanger på vad den här maskinen faktiskt gjorde. Så då, är det som, då har det liksom varit ett mysterium. Jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjort bättre och övriga tankar? Kanske bygga ut idén lite om hur de här Thermians anpassade sitt samhälle till att efterlikna den här tv-serien på så väldigt kort tid. De har haft 20 år på sig att bygga alla dessa skepp och sin utrustning och liksom den här mysteriemaskinerna liksom som de knappt vet hur de fungerar liksom. De skulle ha haft förklarat det lite bättre. Det är en kompetent film som blandar humor, action och en underhållande drift med liksom konventionerna i Star Trek då, huvudsakligen. Och kan man med den original tv-serien då, och så har man ju mera behållning av filmen. Det blir som en rolig parodiversion av den. Även om man nu skulle kolla på den idag så kanske den riktiga versionen känns lite grann som en parodi. Även fast det liksom den är inspelad från en helt annan tid. Med inte de möjligheter som vi har idag när det liksom kommer till att när det kommer till animering och CGI, och det är väl mycket som är praktiskt. Och även om de inte var i rymden, alltså alla raser som man såg, så man såg ju väldigt många av Star Trek-raserna på konventet. Liksom det var... Ja, just det. Nu har jag glömt namnet på vad de heter. Typ Klingons och... Ja, yes, just precis. Ja, det var lite kopior av sånt liksom. Så man såg ju även att det fanns väldigt många dräkter. Och det var som kul. Även om de var lite halvdåligt gjort. Men... Jag tror det är tanken det ska vara. Ja, övriga grejer så kan jag säga att Alan Rickman hatade sci-fi. Men han hängde med på det här för att han tyckte att det var ett sånt roligt koncept. Så då kan han ju få sitta där och vara trött liksom. Och verkligen köra sin method acting där vid de scener som han ska vara liksom en less. Alltså han gjorde en riktigt bra roll tycker jag. Ja. Han är så himla rolig. Nej, jag är sådär seriös. Scenen där Alans karaktär Jason han hör fansen håna honom när han är inne på toabåset. Det är ju faktiskt baserat på en verklig händelse som hände med William Shatner. Just det kan jag tänka mig faktiskt. Jag ska säga det att det är ju en film som den är markerad från 12 år i den här europeiska åldersgränssystemet. Och då har man markerat en grej där det står alltså det som har åldersbegränsat, det är för att det är något de kallar för contains mouth strong language. Och det är av en enda orsak. Och det är när Sigourney Weaver är i skeppets liksom underrede och de kommer fram till de här stompers, den här just det. Fullkomligt onödig design som liksom bara där från tv-serien för att vara en dramatisk grej. Och liksom då hon använder ett visst ord där som sen hon fick dubba över. Men det syns för att man kan läsa på läpparna vad hon egentligen säger. Det var också en väldigt rolig scen. Den som gjorde den här episoden borde dö. Nej, men jag gillar ju den här kärleksscenen som de hade i den där liksom när den ena karaktären sa typ get a room och sen sa han så här, this looks wrong. Ja. När man ser liksom delar av alien grejen. Tentaklerna där. Ja. Just ansiktsuttryck han har också när han kollar på det.
That ain't right. Ja, det är inte right. Åh, det är fantastiskt. Ja, de här Thermians, de har ju som en sorts apparat som gör att de kan se ut som människor, men de är ju själva verket bläckfiskar. Jag tänkte på de där, alltså vad heter hon igen? Rymdvarelserna som tog upp dem på skeppet. Vad var namnet? Ja, det är Thermians. Ja. Ja, just det. Då tänkte jag på de där 2 gröna aliensarna från Simpsons. Mm. Ja, just det, de ja. Kang och Kodos. Ja. Yes. Det var det närmsta i tecknat. Jag kan inte komma på något mer om inte ni har något. Nej, det är ganska lugnt. Jag har dragit med det mesta. Ja, men jag tänkte på eventuella idéer till nästa gång. Eller längre fram. Om vi tar liksom en annan, vad heter det, science fiction film som Tim Allen är med i, då är det ju Liftarens guide till galaxen. Ja, just det. Då spelar han ju liksom en manadepressiv robot. Så det är lite kul. Så det är väl en idé. Och så pratade vi om Mars Attack också. Men jag tycker jag fick hinna båda. Det är 2 bra filmer. Direkt efter varann. Yes. Vi kör maraton. Sci-fi maraton. Ja, vi ska väl hinna med lite julfilmer också. Ja, vi kan slänga in någon sån också. Finns ingen jul sci-fi film? Hur firar bläckfiskar jul i rymden? Ja. Jag vet att Star Wars hade någon julepisod. Ja, den har jag faktiskt sett. Det är ett... Ja, vad ska man säga? Mästerverk? Ett spektakel som är kanske baserat på åtminstone 75% kokain. Ja, okej. Jo, ja. Kan nog stämma faktiskt. Jo. Nu minns jag inte den så jättebra, men det låter korrekt. Men var inte mycket det på den tiden var väl gjort på typ 70-90% kokain. Nej, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Ja, hej Tack då. för mig.